också om inte mer syns idag. Ja, det är bra. Bra att du vågar fråga. Ja, fan, man får ju så här lite sylt så att det är klart man säger till annars. Eller hur? Det är ju fan skit då. Får man lite extra lingonsylt på. Mm. Den kan man måste säga till på Ikea. Ja, helt sjukt. Svenska är taget jag. Ja, man tycker ändå. Lingonsylt är en sån grej som... Man ger mycket, eller hur? Det är så. Så, men jag menar... Jag vet inte, japaner kanske inte gillar här när man säger till så... Ja. Mm. Okej. Okay. なに、この人は。何、何食べるんですか、このジャムは。何、もうこの人は。うん。で、ディスカルさ。さ、これ、肉切りの店。あ、だ、だ、そう、やる。